Okay. And alltså, jag hade helt enkelt den bästa dagen i mitt liv. Jag måste bara ha någon att pratis med. Prata med. Kan jag få prata ut med dig? Jag vill verkligen. Liv. Snälla Anders, bara lyssna på mig och kök så. Jag älskar dig. Hej, Christian. Jag har väntat jättelänge, superduper, på ett brev från Diktator. Nu, men det har aldrig kommit något. Vad har hänt med dig? Carl, jag vet inte om jag älskar dig. Men älskar du fortfarande mig? Jag måste få veta. Alltså, jag kan inte leva. Snälla, svara mig. Hur ska vi annars veta vart det här förhållandet över internet går? En gång gickis jag till ikis. Men du, ska vi inte träffas då? Nej, men vad fan, kan inte stava noll? Men herregud, ett nytt meddelande! Det är fler och fler, värsta cool! Okej, vi kan träffas sen och så i min säng. Kanske jag är lite karaoke, va? Ja, sen kan vi lite vid 8-tiden då, va? Ses senare. Vad då? Hej, jag vill! Mitt namn är Anders. Vad ska du veta? För Anders kommer ut och leka. Du får komma in och leka. Det är stökigt. Ja, men jag kan ta upp det. Mycket bättre. Jag plockar upp det där. Här. Oj! Oj!